Hej allesammans. Då tänkte jag gå rakt på sak. Jag börjar med Åke. Åke, de samhällsekonomiska vinsterna av digital delaktighet, kan du berätta lite grann om dem? Ja, det gör jag gärna. Hörs, Åke? Mikrofon, prova en gång till. Hörs du nu? Ja. Ja, grunden för de samhällsekonomiska effekter som uppkommer av en ökad digitalisering är ju att tillgängligheten till olika tjänster ökar, underlättas och blir billigare. Det handlar om tidsvinster, det handlar om transaktionskostnader som blir mindre och en rad andra effekter. Nu finns det inte någon sån här total kalkyl för hela samhällsekonomin, varken i Sverige eller i andra länder. Men det finns ett antal studier som belyser effekterna för olika delar av ekonomin. Och den som är väl mest ambitiös är en engelsk studie från 2009 av PricewaterhouseCoopers. Där man har tittat på några olika områden, bland annat då för sysselsättningsområdet. För sysselsatta så räknar man med att livsinkomsten ökar med 80 000 till följd av förbättrad IT-kompetens på det befintliga jobbet som gör att man kan utföra fler uppgifter. Men också ökade möjligheter att söka andra jobb med bättre förhållanden, inkomstförhållanden och så. Och för arbetslösa så blir det en ökad livsinkomst med 120 000 på grund av att man har lättare att hitta lediga jobb på nätet. Inom den offentliga sektorn har man också gjort studier som visar på kostnadsbesparingar på 30 kronor om man har en kontakt över nätet istället för via telefon och 115 kronor per kontakt om alternativet är brev. För hushåll så betyder e-handel, om man får tillgång till e-handel i genomsnitt en vinst på 5 000 per år. Och genom att man kan köpa biljetter billigare, vitvaror och en mängd andra saker. Och totalt så har man kommit fram till att intäkterna blir ungefär 20 000 kronor per person i en kalkyl som då alltså avser utbildning, sysselsättning, e-handel och offentlig sektor. Men många områden har ju lämnats utanför här. Och det gäller bland annat hälso- och sjukvård och det gäller äldreomsorg. Där potentialen är mycket stor. Bland annat visar olika studier att videokommunikation mellan patient och läkare och bredbandsbaserad fjärrstyrd övervakningsteknik för kroniskt sjuka kan förväntas leda till väldigt stora effekter, även ekonomiskt. Det är alldeles uppenbart att slutsatsen av det här är att det finns behov av ytterligare insatser från samhällets sida. Staten i Sverige har ju framförallt satsat på att bygga ut nätet och skapa en infrastruktur för internet. Men det räcker inte. Och där vill jag dra en parallell till Solow-paradoxen från 1987. Solow är en berömd nationalekonom. Där han då konstaterade att you can see the computer age everywhere but in the productivity statistics. Man kunde alltså inte påvisa några effekter på produktiviteten av datoriseringen. Men senare forskning har visat att investeringar i informations- och kommunikationsteknologi visserligen är ett nödvändigt villkor, men det är inte ett tillräckligt villkor för hög produktivitetstillväxt. Det krävs också utbildning och kompetensutveckling. Och så är det också på mikronivå. Alltså mycket mera stöd till enskilda individer i form av IT-support. Även från staten och inte bara från Digidel och andra frivilliga krafter. Utan staten måste göra mycket mera här. Och då är det viktigt att inte skrämma bort användarna genom att tillämpa eller införa höga marknadsprissatta avgifter. Utan regeringen måste tänka samhällsekonomiskt. Det förstärks av att det finns externa effekter här. En individ som börjar använda internet gör en kalkyl utifrån hans situation så att säga.
Men effekterna påverkar ju också andra. Det blir lättare för anhöriga och vänner att komma i kontakt med den här personen. Det blir lättare för företag, myndigheter med flera. Så att effekterna blir mycket större så att säga, på samhällsekonomisk nivå än det blir för individen. Och det där kallar man då externa effekter, och det är ett klassiskt argument för att man ska subventionera den här användaren. Det finns också fördelningsmässiga motiv. Som vi har hört Olle Findahl, så finns det ju en snedhet i användningen av internet. Och det finns också demokratiaspekter på det här. Väldigt mycket av den information som berör samhällsutvecklingen går ju via nätet nu. Och det finns också sociala aspekter. Så att det finns alltså flera tunga motiv för att satsa ännu mer på stöd till ökad digitalisering, inklusive ökad utbildning och IT-support från statens sida. Ja. Tack Åke. Lott, ni har ju jobbat med att kartlägga aktörer som jobbar för digitalt innanförskap. Vilken betydelse har DigiDel haft? Ja, precis som du säger, Digitaliseringskommissionens uppdrag är ju dels att identifiera de aktörer som redan jobbar med digitalisering. Den digitala agendan, som är vårt styrdokument, är ju ett väldigt stort omfattande. 22 områden nämner man, varav ett är IT i skola, så förstår ni hur stora områdena är. Och naturligtvis så är det så att aktörer av olika slag behövs och olika aktörer är viktiga. Men om det finns en fråga som är fundamental och går på tvär genom alla sakområdena, så är det just möjligheten att vara delaktig. Att kunna vara delaktig, men också att vilja vara delaktig. Och som Olle Findahl tidigare presenterade för oss, så är det ju naturligtvis väldigt, väldigt viktig information att så många inte är digitalt delaktiga för att man inte ser poängen. DigiDel har haft, och jag underdriver inte att säga, en kolossalt stor betydelse, framförallt för de som står längst bort från det digitala. Just trovärdigheten att man hela tiden kan möta någon man kan känna igen sig i. SeniorNet, där äldre, datorkunniga lär mindre datorkunniga äldre. IT-guide, där välutbildade unga går ut och möter seniorer som skulle vilja lära sig mer. Att skapa mötesplatsen, att sammanföra aktörer. Där har DigiDel haft en enormt stor, framförallt att samla dessa goda gräsrotsinitiativ. Det är min stort beröm till kampanjen. Det har varit viktigt. Då ska vi se, Anders. Jag nämnde tidigare att 203 kommuner jobbar nu inom DigiDel för digital delaktighet. Vad säger SKL om det här? Ja, det är fantastiskt roligt. Alltså vi kan ju inte vara annat än glada och stolta och tacksamma för det arbete som görs ute i landet. Och det vi har, som jag har haft möjlighet att få se bland annat genom att sätta mig i juryn då för utmaningen, är ju att det här är ju inte, ska jag säga, det finns ingen konceptlösning egentligen för det här. Utan det handlar väldigt mycket om att hitta what's in it for me för att få den här ena eller andra personen att verkligen ta steget ut att våga använda och bli trygg i att ge sig ut på nätet. Och vi ser ju allt ifrån regionala projekt till hela kommuner som jobbar, också till de här oerhört effektiva, mindre eldsjälsdrivna projekten som då förhoppningsvis med ett bra stöd från kommunen på lokalort kan liksom växa och bli ännu större. Och biblioteken har ju visat sig vara en väldigt central roll i det här, för det är ofta dit många vänder sig när man vill få hjälp att komma ut och nå, göra tjänster på nätet. Och där kan man ju ha en fundering i väldigt många av de frågor som man kommer med till det kommunala biblioteket är sånt som egentligen inte är kommunens primära uppgift. Det handlar om att jag ska koppla upp mig mot min bank, jag ska kunna flytta pengar på mina konton, jag ska ha kontakt med någon annan statlig myndighet eller någon annan aktör. Så det är, där är ju liksom, ja, det finns många andra aktörer som också har ett stort ansvar i att jobba med de här frågorna, men naturligtvis försöker ju då kommunerna göra så gott man kan i det här arbetet. Men sagt, det är ju ett jättekul resultat, 203 utav 290. Sen, det kan ju bara bli bättre. Eller hur? Angela, vill du berätta lite grann om de här frivilliga insatserna för digital delaktighet? Vad har de för betydelse? Ja, alltså de har ju en fantastiskt stor betydelse egentligen. Jag var lite förvånad. Dels så måste man bara klargöra begreppen lite, för det är lätt att det blir lite så här slentrianmässigt. Men vad är egentligen digital delaktighet idag? För mig så öppnade jag ögonen lite grann faktiskt när jag förstod att digital delaktighet och digital
möjlighet till att vara uppkopplad handlar ju inte bara om teknik, utan handlar jättemycket om kunskap. Det handlar om kunskap om vad man kan använda tekniken till, och det handlar också om möjlighet att kunna använda den här kunskapen för att uppfylla de livsmål man har. Och om man tittar på de frivilliga initiativen, för jag tror att det var en ingång till det, så ser man människor, för de frivilliga initiativen fångar in de grupperna som drivs av eget intresse att liksom öka på sin egen digitaliseringsförmåga eller engagera sig i digitaliseringsarbete utan att det har kommit något påbud uppifrån, eller de kanske inte har utrymme i de etablerade institutionerna, och så formerar de sig kring de här intressena då. Så det, man fångar liksom en grupp som egentligen motsvarar det där man behöver göra någonting åt, är de som inte har intresse egentligen i de här frivilliga aktiviteterna. Och där så utformar man liksom digitaliseringsfrämjande arbete helt med utgångspunkt från de intressen och behov som de enskilda användarna har. Det är ett lite annat sätt att jobba med det som är väldigt, väldigt framgångsrikt. Och i nästan alla projekt, jag har ju tittat på hundratals projekt och talat med jättemånga människor, så visar det sig att när man väl får smak på, om man har varit utanför och får smak på digitalisering, så vill man liksom ha mer. Så man ökar sin användning. Man får också ökade behov av digitaliseringsfrämjande arbete. Och man upptäcker också väldigt många andra behov som man har när man ser möjligheterna med digitalisering. Alltså delaktighetsbehov, sociala och kulturella behov. Och kompetensfrågorna är ju jätteviktiga. Man upptäcker vad mycket det finns att kunna om tekniken, men också om allt det som tekniken förmedlar. Och jag tycker, det har ju liknat det när jag har skrivit i andra sammanhang, lite av en folkrörelse. Att man plötsligt så ser man den digitala tekniken kan komma in i mitt liv. Man ser det om man är en utanförkommande flykting. Man ser det om man inte kan läsa. Man ser det om man kanske är en missbrukare som befinner sig så mycket så långt utanförskap man kan vara överhuvudtaget. Så ser man att digitalisering kan vara en väg för mig in i någonting annat. Och det tycker jag är lite fascinerande att se. Och de resultaten är helt uppenbara. Så att tar man bort detta så kommer de förmodligen att jobba vidare på något annat sätt. Men de tillför absolut något väldigt väsentligt. Ska man lyfta det en våning och inte bara titta på användarna, utan se vad betyder egentligen det här frivilliga arbetet. För det är ju liksom lite utanför spelplanen som det pågår. Och då visar det sig att här bygger man väldigt mycket nya samarbetsformer. Man hittar nya partners. Man jobbar över gränserna på ett sätt som man inte gör i vanliga fall. Och det är ett väldigt stort värde. I samtliga projekt redovisar man till exempel. Vi samarbetar mer nu. Vi samarbetar mer och fler saker. Vi gör det vi gör i vårt digitaliseringsarbete med mycket högre kvalitet. Det vill säga mer behovsanpassat. Så det är ganska många sådana här spin-off-effekter som kommer. Och så säger man, vi behöver göra detta mer och mer intensivt. Ja, det är hur mycket man skulle kunna säga. Ja, det, men det är tillbaks. Väldigt tydligt. Ja. Det kommer tillbaka. Åke, du nämner ju stora samhällsekonomiska vinster. Då är frågan egentligen till er alla. Hur kan man hem de här vinsterna på ett bra sätt? Då vill Lott börja. Först vill jag kommentera Åkes inledande kommentarer om att det finns ju inte en komplett samhällsekonomisk beräkningsmodell. Det är frågan om det ens vore möjligt att ta fram en så vittgående beräkningsmodell. Men det vi vet om politiker är att sånt som man kan mäta och räkna, det tycker de om. Allt som går att kvantifiera, alla siffror som man på något sätt kan säga att om projekt A leder till det här, då kommer vi kunna ha den nyttan av de här resurserna istället. I vårt arbete vet jag till exempel att vi kommer kanske inte att kunna föreslå nya pengar. Men jag hoppas att vi kommer att kunna föreslå bättre användande av befintliga resurser och pengar. Och det bygger ju på att man verkligen kan mäta och väga. En otroligt central del i vårt arbete är just att hitta rätt typ av indikatorer. Vi måste mäta att vi mäter digitalisering på ett så korrekt och relevant sätt som möjligt. Och då måste vi också hela tiden problematisera våra mätetal. Bara för att man kan mäta någonting betyder ju inte att det är ett relevant mått idag. För några år sedan var det jätterelevant att mäta tillgång till internet i hemmet. Den siffran kanske idag inte lika väsentlig eftersom vi idag går omkring och bär det med oss där helst vi är. Så det finns nyttor. Vi måste lära oss mer. Vi måste lära oss framförallt räkna bättre för att kunna förstå och på så sätt pedagogiskt föra fram till de som fattar besluten hur man skulle kunna göra, hur man skulle kunna allokera resurserna. Kanske inte ett svar men ett inspel. Angela vinkade.
Ja. Ja, för det ligger mycket i det att man ska ha bättre, göra bättre analyser till grund för sina bedömningar. Men något som jag och mina forskarkollegor när vi har jobbat i det här projektet vi jobbar med är väldigt klara med, det är att vi behöver ha mycket, mycket djupare och bättre behovsanalys. Därför är behoven av digital delaktighet, om vi kallar det så, digitalt innanförskap, ser så otroligt olika ut. Och det finns en kultur eller en tradition inom den här digitala arenan eller den digitala branschen att man sönderdelar allting så mycket. Och det måste ner till användarna, ner till användarbehoven och sen våga se den helhet av teknologistöd som kan finnas kring användarna. Och det är lika viktigt som att man mäter olika analytiskt separerade delar är att också skapa helhetsbilder av olika användarkontexter när det gäller just det delaktighetsfrämjande arbetet. Alltså de som står utanför och vill in, för de avviker, det här är min poäng då, de avviker nämligen så mycket från normen. Det är det som är poängen med dem. De är inte medelsvensson eller genomsnittskapaciteten, utan det är de som avviker på olika sätt, språkligt eller kulturellt eller möjligen socialt. Och därför behöver de extra mycket fördjupad analys. Kort och sen är det Anders. Mycket snabbt. Håller helt och hållet med dig, Angela. Jag tror också att det är viktigt att inse att det finns inte en lösning, utan att det snarare finns individuella behovsprofiler och lösningar på det. Och det är därför det är så otroligt viktigt att samla många. Alltså, vi ser ju för kommun- och landstingssektorn att vi står inför ett ganska stora tuffa utmaningar ekonomiskt med demografigap och allting som ligger framför oss, vilket gör att vi måste jobba på andra sätt för att klara den här skutan i hamn framöver. Jag hade kollegor som var på någon internationell konferens här för en vecka och kom hem och berättade att det man pratar om inom hemtjänsten idag, det är mer och mer robotar. Du pratar om läkare på distans, att det här kommer, vi kan tycka det är bra eller vi kan tycka det har synpunkter på det, men alltså den teknikutvecklingen drivs ju på. Men sen finns det ett annan sida av myntet också, där också, om du pratar om klirr i kassan, väldigt mycket tid och kraft när vi använder nätet idag går ju åt att hantera problem. Alltså, köper jag en bil idag så vet jag att den funkar. Jag kan låna din bil och köra den. Men så funkar inte de här. Det kommer meddelande om nu kommer en uppdatering. Och, alltså, sånt här som gör att det stökar till det för mig som kanske redan är osäker. Att förstå att det finns väldigt mycket surdegar inom själva alltså, tekniken idag. Hur gör vi det här mer lättanvänt, mer intuitivt? Så där har ju alltså, branschen en utmaning, inte minst, att liksom förbättra de bitarna. Och vi som tillhandahåller olika typer av tjänster, vi måste lyssna på vilket behov har de som vi gör tjänster för, vad är det man vill kunna göra, och så att vi gör tjänsterna så bra som möjligt för så många som möjligt. Åke, hur ser du på de här svaren kring klirr i kassan? Ja, alltså när jag började titta på det här området så blev jag lite förvånad över att det fanns så lite samhällsekonomiskt resonemang inom den här sektorn. Jag har tidigare jobbat ganska mycket med arbetsmarknadspolitik och även disputerat på det området, och där är liksom en helt annan situation när det gäller tillgången till den här typen av analyser. Så det var lite förvånad över. Och det är ju alltid så med den här typen av analys att man kan inte kvantifiera alla effekter, men man kan kvantifiera ett stort antal och sen kan man resonera omkring de övriga och på det sättet få en ganska samlad bild ändå, och den får man ju säga är väldigt positiv. Det finns väldigt många imperfektioner i ekonomin som gör att det är motiv för olika typer av samhällsingripanden här. Och det handlar väl väldigt mycket om att få så här, de här grupperna som nu är passiva, som är varken som antingen de nu inte har tillgång till internet eller att de bara använder väldigt liten del av det, att få dem att bli så här, mera aktiva här. Och då tror jag många av dem behöver mycket mer stöd, och jag tror mer direktinsatser. Jag har haft kontakt med en äldre dam som är drygt 70 och hon har problem med internet. Hon använder det, men ofta kör hon fast och sådär. Jag har sagt till henne, men gå till SeniorNet som ligger, det här i Vällingby, som ligger bara en bit därifrån. Nej, men det törs jag inte, så jag vill inte visa hur dum jag är. Och det där är lite av problematiken, att man får liksom inte, man måste kunna suga upp den här typen av personer. Och det kanske man ska göra via pensionärsorganisationer och massa andra, men jag tror också att staten måste ställa upp mycket mera. Och det är ju på gång, IT-support är ju på gång, ett sånt system, men det där är jag rädd för, att man då inför så höga avgifter så att man skrämmer de här ändå. Men det är en grej. En annan sak som slog mig när du, Anders, nämnde kommunerna,
Där har jag också tittat på ett område som heter välfärdsteknologi. Det är ett ganska nytt begrepp som handlar just om olika tjänster man kan ha i hemmet för att underlätta för personer när det gäller omsorg och när det gäller vård. Och det är också ganska trögt så att införa det där. Det finns det flera studier som visar att det här är klart motiverat och lönsamt. Men det är så mycket tröghet hos kommunerna, hos andra. Så att det tar väldigt tid, det går väldigt långsamt så att säga. Så där tror jag också att det finns mer att göra. Och mycket av den tekniken är ju IT-baserad. Mm. Och där tror jag det handlar väldigt mycket om att få de som ska använda det här att också få att vilja acceptera att få vård eller någon annan service via den typen av tjänster. Så det är nog två väldigt stora delar i det här. Men alltså vi har ju ett gemensamt uppdrag, alla vi här och ni här och de som inte är här, som kanske är på någon annan konferens och pratar något annat häftigt. Att vi måste liksom jobba med de här frågorna på och dra våra strån till stacken, så är det ju. Men det som vi inte har varit inne på heller så mycket här, det är det här med alltså tilliten till nätet. Vi vet ju att det är många som tycker, man är rädd för att man ska råka illa ut. Vi ser larmrapporter här och där om att man har råkat ut för det ena eller andra. Det är inte speciellt våra unga som kanske gör utav, jag ska säga, inte okunskap, men liksom de saknar någon form av den här som vi har kanske mera, som har kommit upp en bit i år. Vi har sunda förnuftet. Vi lägger inte ut vilka bilder som helst. Men, alltså, och det här måste ju också in någonstans i att vad är det som händer där ute? Hur ska jag agera för att kunna göra det på ett säkert sätt och känna att jag är trygg på nätet? Det är också en viktig fråga att ha med. Jag släpper in Lott och sen vill jag släppa in någon fråga från publiken här. Jag skulle vilja återvända till, jag är glad att du lyfte IT-support som ju är ett väldigt intressant försök som Hjälpmedelsinstitutet med flera har drivit, som just handlar om att med lägsta möjliga trösklar per telefon tillhandahålla just IT-support nästan hur länge som helst för den som ställer frågor även på en väldigt låg nivå. Vänder sig främst till äldre då, men 96% av de som använt tjänsten hittills har uppgett sig vara nöjda och att problemet har löst. Det är ju fantastiska siffror. För att nämna en annan siffra som också handlar om dels det här med vård och tjänster som en kommun till exempel tillhandahåller till sina äldre. Jag tänker då framförallt hemtjänst. Så finns det idag otroligt spännande försöksverksamheter som lätt skulle kunna skalas upp. Allmännyttans bostadsorganisation SABO driver tillsammans med ett antal svenska kommuner projekt om till exempel kvarboendetjänster för äldre genom digitalisering av olika slag. Bara genom att ställa frågan på ett speciellt sätt så kan man få en helt annan attityd till, låt säga nu Kristin, att du var äldre, multisjuk och behövde vård i hemmet. Mm. Om jag ställer frågan till dig, skulle du vilja att man tittar på dig med en kamera? På natten. Möjligt. Det är möjligt. Ja, men reflexmässigt skulle de flesta nog säga nej, usch, det känns inte bra alls. Men om man istället ställde frågan, skulle du vilja att jag gick in i ditt hem? Eller rätt sagt, skulle du vilja att en hemtjänstpersonal, kanske någon du aldrig ens har hälsat på, gick in i ditt hem 3 gånger om natten och väckte dig? Skulle du hellre föredra att man slog på en webbkamera från hemtjänstkontoret? Då svarar väldigt, väldigt många fler ja. I Västerås, Varberg och 2 ytterligare kommuner som jag just nu inte minns namnet på, har man bedrivit den här typen av försöksverksamhet. Och bara i Västerås så fann man att genom att erbjuda digitala hemtjänster, 10% ungefär av hemtjänstbrukarna valde att använda det, så lyckas man omfördela knappt 20 miljoner kronor på ett år till sånt som inte går att digitalisera. Kanske att en äldre får duscha eller kanske att hemtjänstpersonalen kan vara där lite längre. Det skulle i morgondag kunna eskaleras till Sveriges samtliga 290 kommuner. Men det gäller att vi måste synliggöra det som faktiskt redan funkar. Det tror jag är en väldigt viktig sak. Mm. Jag måste få släppa in publiken här, för jag tror säkert att det finns många frågor. Gör det? Ska vi se, räck upp en hand. Där ser jag en hand. Var har vi mikrofon? Lisa Lundqvist heter jag, från regionbiblioteket i Kalmar län, och har vaknat med basröst som ni kanske hör. Men jag undrar om det finns ett systematiskt tänk, eftersom det kommer att gå en utveckling som går fortare och fortare, men det kommer ständigt att vara folk på ruta 1, så att man kommer ihåg dem.
Och kom också ihåg oss på landet som inte har den här lilla kabeln och kommunerna inte satsar tillräckligt. Så att staten snälla peka eller ta gärna handen. Är det någon särskild här som känner sig manad att kommentera? Nu ska inte jag ihåg hela diskussionen. Nej. Men du pratar om något otroligt viktigt och det är tillgång, alltså rent teknisk kapacitet, bredband ut i kapillärerna. Marknadsaktörerna kommer att kunna räkna hem vissa typer av investeringar, men längst ut i landsbygden kommer det här naturligtvis inte att funka. Jag var uppe i Tierp ganska nyligen och såg en väldigt intressant samarbetsmodell mellan å ena sidan kommunen och å andra sidan en privat nätaktör. Hur man till en förhållandevis rimlig kostnad skulle kunna få en bredbandsuppkoppling även längst ut på landsbygden. Man pratar om ungefär 15 000 per hushåll och det är jättemycket pengar för många. Men det är ändå en relativt överstiglig kostnad. Du har också en jättepoäng i att du representerar ju biblioteken och det är klart att det är idag och kommer också framöver att vara en otrolig resurs för att nå de här som står längst ifrån. Men då är det jätteviktigt att biblioteken också får det som en tydlig del av sitt uppdrag. Mm. Angela? Ja, men jag håller också med om det, att det är viktigt att tänka på. Och jag vill nästan säga detta om jag får lyfta din fråga till vad jag egentligen vill fråga om. Att det kan finnas en fara faktiskt i det här, att det är helt uppenbart att det finns väldigt mycket klirr i kassan när det gäller att digitalisera och att öka delaktigheten. När jag i min studie har ju pratat både med företag och alltså hela spektrat av olika samhällsaktörer. Och nästan alla säger att kan man gå från ett analog till ett digitalt så tjänar man väldigt, väldigt mycket pengar på detta. Alltså mycket klirr blir det. Men faran kan bli att man gör det då lite förblindad, så att man gör det lite för fort. Det går ju väldigt fort den här utvecklingen. Och man gör det inte i samråd med väldigt många institutioner och aktörer som alla påverkar livssituationen för olika människor. Till exempel i glesbygd. Att man kanske tittar på en enskild aktivitet eller en åtgärd, räknar ut att det blir ekonomiskt att digitalisera och så ser man inte hela spektrat av behov och omständigheter för den här specifika gruppen. Det går lite för fort, det finns lite för mycket pengar att tjäna och samtidigt så ropar nästan alla som jag pratar med efter samordning, samplanering, samtalsytor kring de digitaliseringsåtgärder som borde finnas men som inte finns idag. Där typiskt sådana röster från det som kommer lite utanför supernormen inte alltid känner att deras behov blir beaktade. Mm. Se en fråga till. Här viftas det. Hej, jag heter Birgitta Helma Magnusson. Jag skulle vilja rikta den här frågan till LOT som får representera staten. Du nämnde själv att det finns ju inga pengar till det här med digital delaktighet. Inga statliga pengar, om jag förstod det rätt. Men min fråga är, varför gör du inte det? Alltså, det är ju en ganska liten peng, kan man utväxla väldigt mycket. Och det är ju en investering att se till att man ökar medborgarnas informationskompetens. Och hur ska vi bli bäst i Sverige om vi inte samtidigt också investerar i en infrastruktur för vuxnas lärande när det gäller informationskompetens? Klok och insiktsfull fråga. Låt mig förtydliga mig på två punkter. För det första heter jag Lott. Det vet ingen som inte har hört det. Nummer två, det är en fråga om statens ansvar. Naturligtvis har ju staten ett ansvar och det är vi som tjänstemän, för det är det vi är i digitaliseringskommissionen. Vi utreder och lägger till politiken fram förslag som förhoppningsvis är väl underbyggda så de kan gå vidare och besluta på. Förhoppningen är att vi tillsammans med många andra kloka krafter ska kunna hitta smartare sätt att använda befintliga pengar. Jag är övertygad och där tycker jag att det här kommunexemplet, det här med allmännyttan i Västerås och kvarboende tjänster för äldre, är ett så väldigt tydligt exempel. Att genom att använda befintliga pengar på ett smartare sätt så kan vi få mycket, mycket mer utav de pengar vi faktiskt redan har. Allt ska inte digitaliseras, utan vi ska se vad som kan bli bättre av att digitaliseras, för då kan det frigöra resurser till det andra. Jag hoppas att det var ett svar på din fråga. Ska vi se, har vi en till fråga här? Jag ser ingen. Det är svårt att se motljuset. Ni får hitta.
Jag tänkte på det här med arbetsmodeller för digital delaktighet. Att de ser ju väldigt olika ut beroende på om man befinner sig på landsbygden, i en förort eller en storstad. Hur ska vi jobba för att kunna dela erfarenheter på ett bra sätt? Jag frågar dig, Anders. Jag tror att vi ska nog göra som vi gör inom väldigt många andra områden, att visa upp de bra exempel som vi har så att andra kan ta lärdom av dem. Och det har ju vi kanaler för att göra i andra sammanhang, och det finns ju inget som säger att vi inte skulle göra det inom det här området heller. Så att det finns väl all anledning för oss att ta tag i de frågorna för de kommande 2 åren nu när vi har satt ribban, för att liksom det ska bli en... Det vill säga att det är fler som behöver komma på banan. Mm. Så där har vi det är en naturlig del i vårt uppdrag som organisation gentemot våra medlemmar, att hjälpa till med den biten. Mm. Och det finns just att det här, att det kan vara att man hittar det där lilla guldkornet som jag kan ta med hem till min lokala del, oavsett om jag nu jobbar inom ett föreningsliv eller i en kommun eller vad det nu är för någonting. Det här kan tillföra någonting och ge mig en väg att hitta en bra utveckling. Mm. Så det tror jag vi kan göra mycket på. Mm. Och också lyfta de här frågorna i, så att säga, andra sammanhang som handlar om, alltså när vi pratar om IT och digital utveckling och e-samhällesutveckling, även lyfta de här kanske på ett tydligare sätt än vad vi har gjort, så att de kommer upp på agendan även där, så att man inte bara springer iväg och pratar bredband och e-tjänster, utan man ser att det finns faktiskt en del till. Jag tittar. Jo, där har jag en hand som vinkar. Kan vi få en mikrofon? Hejsan. Oj. Elisabeth Ahlqvist, Kungliga biblioteket. Jag skulle vilja fråga er 2 saker. Den ena är, hur tänker ni att uppdragen till biblioteken ska komma till? Och det andra är, hur tänker ni kring bibliotekens tekniska framkant, eller vad vi ska säga? De ligger ju ofta inom en kommunal IT-styrning som kanske gör att man ligger flera versioner efter än vad egentligen användarna har, och det uppstår problem med det. Skulle vilja höra lite tankar kring det. Mm. Vem är först ut? Ja, jag kan väl. För det första så vill jag ta tillfället, jag gör det ofta och gärna, att lyfta bibliotekarierna som yrkeskår och föredömen när det gäller just digitalisering. Det skulle jag säga är en av de mest genomdigitaliserade yrkeskårer vi har. Av den enkla anledningen att där fanns redan insikten av värdet i ett systemtänk och värdet i att kunna på olika sätt röra sig både djupt, högt och lågt i stora material. Den fråga du lyfter fram om kommunala huvudmannaskapet för biblioteken och hur det påverkar tekniken som ett enskilt folkbibliotek kan ha, så är det här naturligtvis, det kan skapa yta för stora olikheter runt om i landet. Precis som det kommunala självstyret kan leda till andra typer av olikheter samtidigt som det har stora fördelar. En dialog tror jag är jätteviktig. Jag tror att det är oerhört viktigt att de som representerar biblioteken både på nationell nivå och distribuerat ut i landet har en tät dialog, och både med kommunerna och med SKL som samlande organ för alla kommunerna, men också med andra huvudmän. Vi har ju en stor mängd icke-kommunala skolor idag. Det viktiga hur som helst är att man har en dialog, att man gemensamt försöker definiera hur kan vi gå vidare, för ingen kan ju lösa allt. Tillsammans är möjligheterna större. Ja, alltså, man kan väl säga så här att den IT-nivå man har på ett bibliotek, den speglar ju den man har i kommunen. Det är en stor organisation ofta, och man kanske inte går på den första uppgraderingen av systemet som vi gör som privatpersoner, utan man väntar och ser att det är stabila lösningar innan man tar steget. Det ligger i sakens natur. Och där är lite grann återigen det här med, vi är klona på en marknad som hela tiden driver på, och det kostar en jäkla massa pengar att uppdatera hela tiden. Sen tror jag också när det gäller bibliotekens roll att där måste man kanske också fundera på, och det tycker jag hört också i en del sammanhang, att många som jobbar inom biblioteksverksamheten får den typ av frågor som egentligen inte ligger på deras bord. Och det är frågan, är det rimligt? Är det rätt? Så man måste nog tydliggöra, vad är den bästa
lösningen lokalt hos oss i vår kommun på vårt bibliotek. Vi ser idag att väldigt många kommuner startar upp någon form av servicecenter, frontdesksystem där man kan hantera ett bredare perspektiv av frågor. Och då är frågan, man måste ha någon form av rollfördelning där. Vad kan jag få hjälp med på biblioteket och vad kan jag få hjälp med någon annanstans? Men det måste man säkert hitta den bästa lösningen lokalt hemma i sin egen kommun, för det ser så olika ut, både på geografi och storlek och sånt. Angela, du? Ja, jag måste säga att biblioteken är ju väldigt många erkänner ju att biblioteken är en väldigt stark aktör i det här digitaliseringsfrämjande arbetet. Och jag tror att det inte bara är kommunala bibliotek, utan jag tror att det är biblioteksväsendet är ganska förgrenat i samhället, så att det är nog en naturlig aktör som kanske kan binda samman väldigt många stuprörade intressen. Men jag måste bara få säga detta också utifrån min utgångspunkt, att det är också oerhört viktigt med de här klyftorna, att arbeta klyftöverbryggande, för klyftor reproducerar sig. Så det är väldigt viktigt att inte tro att man löser det en gång för alla genom att man får en uppkoppling. Utan kompetensbehoven ökar. Ju fler äldre som kommer med på nätet, desto mer avancerade behov får de. Och naturligtvis ska det, om det blir hållbart, upprätthållas. Och ingen äger digitaliseringsfrågorna, det vet ju alla som håller på. Utan de är ju delade och ligger på mångas bord. Och det saknas idag bra samarbetsformer. Och biblioteken är nog ingen dålig aktör för att ta ett sånt samlande ansvar, eftersom de är ganska neutrala och förgrenade. Men det är jätteviktigt, tror jag, att det görs och att man inte bara negligerar det för att det blir så bråkigt i mötesrummet, utan att man faktiskt tar i de här frågorna. Hur ska vi kunna samarbeta kring detta? Företagen lokalt, de frivilliga organisationerna lokalt, som redan idag jobbar kanske med jättesvåra problem kring digitalisering, behöver ju också in i dialogen. Även om inte de finns med i SKL eller finns med i... Utan att man måste, det måste man göra, och det tror jag att man måste göra helt enkelt för att man inte bara ska fortsätta som man har gjort tidigare. Nu tänkte jag avslutningsvis att ni var och en fick slå varsitt slag för digital delaktighet. Välja en sak som ni särskilt vill lyfta för framtiden. Och vi börjar med dig, Lott. Jag skulle vilja börja i det som Olle Findahl presenterade, som stod ganska tydligt att det här är i stor utsträckning, inte bara, men i väldigt stor utsträckning en generationsfråga. Hur når vi de äldre? I tisdags förra veckan åt jag frukost med 900 000 pensionärer. Bra gjort. Tack. Mycket kaffe blev det. Nej, men naturligtvis. Representerade av 8 damer och herrar från Sveriges 6 största pensionärsorganisationer. Och vi pratade om vikten av att komma vidare. Och de pratade väldigt mycket om det här. Och då tänkte jag på damen du beskrev, Anders. Hon som inte vågade gå till SeniorNet för att hon var så rädd för att hennes fråga skulle uppfattas som korkad. Om man får lära sig av någon som man kan identifiera sig med, så tror jag att mycket är vunnet när det gäller att vinna de som står allra längst bort. Jag tror att riktade insatser, till exempel i pensionärsorganisationerna, skulle kunna vara väl använda resurser. Mm. Ja, varsågod. Alltså, det är så många grejer som man behöver göra. Det känns som att man precis bara har börjat. Och det måste ju naturligtvis göras. Men det som är jätteviktigt, tror jag, det är att faktiskt överordna frågan om digitala klyftor. Någon gång på något bord måste den frågan få vara huvudfrågan. Inte blandas ihop med allmän digitalisering eller allmän välfärdsutveckling. Utan just att inte tappa fokus på det här utanförskapet som riskerar att djupna och upprätthållas. Och som hela tiden man måste tampas med. Det skulle jag tycka vara en viktig sak. Och där vet vi att där är kompetensutveckling en jätteviktig fråga. Alla som utbildar och vidareutbildar och lär upp användare i utanförskap behöver ju ha kompetensen. Men det kräver liksom att man ser den frågan som en egen självständig viktig fråga. Den flyter inte bara på. Ja, man måste sluta. Ja, jag vill också gärna ta upp den tråden. Jag tror att det är väldigt viktigt att man kan ge ökat stöd åt just den här typen av personer som jag nämnde, som inte vågar själv gå till varken bibliotek eller SeniorNet eller andra så att säga, befintliga organisationer, som kanske ibland har haft en tendens att locka till sig personer som redan är ganska duktiga. Utan det gäller att försöka suga upp de här personerna som sitter hemma och tragglar och kanske får lite stöd i bästa fall om något barnbarn som är stressat. Och sen så kanske de ändå inte har blivit riktigt hjälpta, för de hänger inte med riktigt, hinner inte. Så att det handlar om att försöka suga upp den gruppen mycket mer, och då tror jag att man behöver riktade insatser på olika sätt via
organisationer, pensionärsorganisationer till exempel, som kanske behöver förses med mera pengar. Och IT-support direkt där man kan ringa och vara lite anonym och sådär. Jag tror att det är mycket den typen av insatser som behövs för att man ska minska den här klyftan, som jag också tycker är ett av de största problemen med så att säga, vårt internetsystem idag. Annars funkar det ju bra med en stor andel som har tillgång till internet. Och framförallt mot bakgrund av vad jag har sagt om så att säga, den samhällsekonomiska lönsamheten här, så är det väldigt starka motiv för samhället att ge mera stöd. Ja, alltså det här kräver ju insatser på väldigt många områden, och från SKL sida, så vi, i och med att vi är en medlemsorganisation, så kan ju inte vi peka med hela handen och säga så här ska våra kommuner göra eller våra landsting, men vi kan hjälpa till och skapa bra incitament för att jobba med olika typer av utveckling. Och det vi gör just nu är att vi har just under sista året har vi skapat ett som vi kallar för Center för e-samhälle, för att just stärka arbetet med e-samhällesfrågorna utifrån den digitala agendan och andra typer av dokument. Och där handlar det ju väldigt mycket om att få den här, ska jag säga, vi ser att det finns jättemycket vi kan samverka om mycket bättre inom den offentliga sektorn, inte minst. Vi sitter och gör parallella system och bygger upp massa saker parallellt. Men, och där kommer så att säga, allt ifrån bra utbildningsmöjligheter för ungarna i skolan till äldreomsorgen. Vi har sjukvårdsrådgivning inom landstingsvärlden och kommunsektorn. Där kan jag ringa och få sjukvårdsrådgivning. Ja, IT-support vore väl ett bra på en nationell statlig nivå att kunna ringa och få hjälp med hur jag kommer i kontakt med myndigheter och andra aktörer, som ett parallellt exempel. Men det gäller ju att alltså, få in de här frågorna. Även om vi kan säga att idag att vi har lyckats, vi har fått 400 000, vi kanske får 500 000 om några år och så vidare, så kommer ju teknikutvecklingen springer ju på. Så att vi kommer hela tiden behöva jobba med kompetensutveckling inom området. Och det tror jag är viktigt att vi inser, att från alla samverkande parter, att det måste vi fortsätta jobba med. Det är inget som är gjort och sen är det klart, utan vi måste ha en långsiktighet. Och det är väl något som jag tycker vi saknar generellt sett i det här landet när det gäller IT-frågor, att vi jobbar väldigt mycket kortsiktiga projekt, men att jobba, se det här, vi behöver mer långsiktiga lösningar, och det håller vi på förbundet och ser hur vi kan dra vårt strå till stacken för våra medlemmars räkning. Tack snälla alla fyra, en applåd. Skulle vi kunna sammanfatta det så då att vi alla ser vinsterna utav en ökad digital delaktighet, att det behövs riktade insatser, det behövs uppsökande verksamhet, det behövs ett långsiktigt arbete och det behövs en dialog kring de här frågorna. Ja, det var en bra sammanfattning. Då ska ni få choklad. Då ska vi se här. Från chokladfabriken. Tack Lott. Tack Angela. Tack så mycket Åke. Tack. Tack Anders. Då, nu har vi fått väldigt mycket information.